Ja, välkommen till tredje föreläsningen. Grundläggande programmering då med JavaScript. Men innan vi kör igång så är det lite informationspunkter som kan vara värt. Vi kommer lägga ut det här i form av text också såklart på kursens webbplats. Men vi vill bara poängtera hur viktigt det är att ni har gått in och nu är inte jag inloggad här och ser ut så här, och fyller i profilinformationen. Det är som så att vi har ju ett andra upprop. Kommer ha under nästa vecka är avslutas det. Och ni som har gått in och fyllt i profilinformationen, ni räknas då att ni har besvarat det andra uppropet. Så det går ut på att man ska då ange sitt GitHub-användarnamn. Det är den informationen som är den centrala här. Och innan nu, precis innan jag gick ner här, så var det 155 av er som hade registrerat er på kursen. Och det var 131 som har fyllt i profilinformationen, och det innebär att det är 24 stycken som inte har gjort det. Och är det som så att man under den här veckan eller en bit in i nästa vecka väljer att inte fylla i profilinformationen, då kommer man att avregistrera sig från kursen, eftersom då räknas det som att man inte har svarat det andra, besvarat det andra uppropet. Och det har vi bara för att vi ska veta vilka det är som är aktiva på kursen, och då räknar vi alltså här kursledningen att man är aktiv på kursen, man har fyllt i profilinformation och närmare bestämt GitHub-användarnamnet. Men det kommer ut en blänkare om det där på kursens webbplats. Men är det så att ni har gjort de här sakerna när ni har fått era repron, och kan ni bara luta er tillbaka, för då är ni aktiva på kursen enligt kursledningens sätt att se på saker och ting i alla fall. Det är andra veckan nu, va? Nästa vecka är en vanlig föreläsningsvecka, och sen nästa vecka som följer därpå så är det första examinationsuppgiften. Den första examinationsuppgiften kommer att publiceras under den här veckan, typ fredag blir det säkert då. Och i samband med den här examinationsuppgiften då kommer vi ha en muntlig examination, enskild sådan, och ni som är på campus, ja, det är väl kontoren som gäller då, Johan, va? Våra kontor, vi som sitter och sköter examinationerna här på campus då. Och då är det viktigt att ni har legitimation med er, så att ni kan legitimera er. Och ni som läser kursen på distans, då är det viktigt att ni har en kamera igång såklart, vilket man alltid ska ha i kontakt med kursledningen, så att ni kan visa upp en legitimation också, så att vi verkligen vet att det är rätt person som vi examinerar. Ja. Är det en giltig ID-handling? Ja, det är en giltig ID-handling som det måste vara. Så är frågan om det går bra med passerkort. Det beror på vad som står på passerkortet. Men en giltig ID-handling så kan vi väl göra det lite enklare för oss. Några frågor av de här sakerna. Ja, det kommer upp en liten nyhet om det där också, vad det lider i alla fall. Så föreläsning 3 handlar om funktioner, och det är i princip då hela kapitel 3. Hela och hela, det är inte så många sidor, det finns gräsligt mycket att säga om funktioner. Men det är en bra början det här i alla fall. Och det är det som vi ska ta och veva igenom här idag med ett antal bilder och så några exempel. Jag tänkte att jag skulle köra igenom den här HTML-presentationen och varva den med lite live-kodning med lite exempel och sådana här saker. Och sen så förhoppningsvis i slutet här på föreläsningen så kommer jag ha tid att titta på en av laborationsuppgifterna eller en liten vinkling av den kanske, eller om den blir exakt, det får vi väl se. Men det handlar om det här med en sträng, och ska man plocka ut det mitt i statecknet, va? Den tänkte jag skulle ta live-koda här och visa lite olika lösningsförslag på det här helt enkelt. Och det finns ju minst lika många till jämfört med de som jag väljer att presentera. Men funktioner, det är det som vi ska börja med här. Och rubrikerna i kapitel functions, det är defining of function, parameters and scopes, nested scope, function and values, declaration notation, optional arguments, closure, recursion, growing functions, functions and side effects. Det är bra om man har läst igenom inför den här föreläsningen, för då kan man få ut lite mer av det. Sen om ni inte hann med att göra det så är det mitt fel, va? För det här la jag ut i morse. Det borde jag ha gjort i fredags, men det har varit lite andra saker som jag var tvungen att hantera privat. Så därför hanns det inte med här. Så.
Så. Grundläggande programmeringar och sen den där uppropsets och så. Vad är funktioner bra för då? Ja, då måste man ju kanske veta vad en funktion är och sådana grejer också. Men vi har faktiskt kommit i kontakt med några. Förhoppningsvis har ni hunnit börja skriva lite kod och då har ni kanske anropat en funktion, va? Som konsol.log till exempel. Log är en funktion som man kan skicka in lite information till. Som i det här fallet så är det en sträng då, hej hopp, som kommer att skrivas ut i konsolfönstret. Vi har någon annan här, MathFloor 3.14. Och då avrundas det här, står det där. Men det är ju, ja, det står ju att det avrundar till närmast lägre heltal. Hur man nu kan avrunda någonting till närmast lägre heltal. Men skitsamma. Den klipper bort decimalerna hur som helst och kvar blir en trea. Det finns mängder med sådana här funktioner. Redan förberedda. Men det finns ju inte funktioner skrivna som kan lösa alla upptänkliga problem som vi kan ställas inför som programmerare. Så därför måste vi kunna skriva egna. Och det är det som det här ska handla om. Och då kan man ju fundera på, liksom, det finns ju två olika delar egentligen av det här som vi kan fokusera på. Dels hur man skriver det här syntaxmässigt, för det finns flera olika alternativ på den fronten också. Ja, varför ska vi göra det lätt för oss? Varför bara ha ett sätt att göra en sak på? Nej, det har vi inte här i JavaScript, utan vi har flera olika sätt som vi kan skriva en funktion på. Men innan vi ramlar in på det så måste man fundera lite på varför skriver vi funktioner då? Varför skriver vi inte all kod bara rakt upp och ner i en JavaScript-fil? Varför är det då smart att istället för att skriva 1000 rader kod i en JavaScript-fil så kan det vara smart att dela upp det här lite grann? Jo, den här koden som vi skriver är väldigt viktigt för att det ska bli bra i slutändan. Och bra kod att underhålla när att vi strukturerar koden på något lämpligt sätt. Det här strukturerar vi på ett bra sätt, då blir det enklare att förstå koden och få en överblick, vad gör den här egentligen? Det här liksom att skriva 1000 rader kod i en enda fil, ja, det var sånt som man sysslade med till exempel när man programmerar ett språk som heter Basic. Och så fort man börjar skriva lite större applikationer så råkar man ut för problem i det språket. Eftersom det då blev något som man kallade spagettikod. Man hoppar bara fram och tillbaka mellan en massa olika radnummer och såna här saker. Och det vill man ju undvika. Och till det i JavaScript då, och många andra programspråk också då, så har vi något som heter funktioner. Ibland så benämns det här på lite andra sätt. Metoder kan det heta i vissa sammanhang. Subrutiner i andra sammanhang. Och ja. Det har lite olika benämningar beroende på vilket språk det är. Men här i JavaScript så heter det funktioner och när de är lite speciellt organiserade så kallar man dem även metoder. Men det är alltså för att strukturera koden och få överblick av koden då. Och sen så är det ju som så att vi vill undvika att kod ska upprepas. Så genom att skriva en funktion så kan vi återanvända och anropa den här funktionen flera gånger. Och då undviker vi att bryta mot en viktig princip då, den principen som man brukar benämna dry. Don't repeat yourself. Alltså har du skrivit ett kodavsnitt en gång, då ska det räcka med den. Och är det som så att du har behov av att återanvända det här kodavsnittet, de här satserna, för att åstadkomma någonting, då ska vi ta och bryta ut dem och stoppa in dem i en funktion. Då bryter vi inte mot dry. Då skriver vi bara koden en enda gång. Och så någonting som ni, väl, om ni har börjat jobba med laborationsuppgifterna, så kör ni ju tester i alla fall, va? Även om ni inte än så länge har lärt er att skriva dem. Vilket vi nog inte kommer att prata om hur man skriver tester i den här kursen, utan ni lär er bara att okej, det är smart att skriva kod på ett speciellt sätt så att den blir enkel att testa. Och då ramlar vi in också på det här med funktioner. Vi ska skriva små, korta, fina funktioner som inte har några sidoeffekter eller någonting sånt där, utan returnerar ett värde. Och så blir de enkla att testa. Sorry. Eller Johan, är det du eller Jakob som har dragit igång inspelningen? Det är bra, Johan. Ja,
Okidoki då. Anropa en funktion, för det är det man kallar det här när man vill köra kod i en funktion, att man anropar den, och då skriver man då funktionens namn som log till det. Sen kan log tillhöra lite olika objekt, i det här fallet konsolobjektet kan vi väl kalla det, lite slarvigt kanske. Och så kan vi då anropa log, och sen efter namnet på funktionen så skriver vi en parentes och skickar med eventuella argument. Det är det som står emellan parenteserna, benämns argument i det här fallet. Och här kan vi då skicka med Hello World, och den effekten som vi får av det här är att Hello World skrivs ut i konsolfönstret på något sätt. Va? Det är inte alltid som vi behöver skicka med ett argument. Och på exemplet nedanför här nu då, konsollog, och så bara en tom parentes, så skickar vi inte med något argument, men det går jättebra här i alla fall. Det som händer här är att det bara en ny rad, ny tobrad skrivs ut i alla fall. Va? Så en funktion kan ibland ta emot inget argument, eller ett eller flera argument. Det beror på hur funktionen ser ut helt enkelt. Det är funktionen som bestämmer hur många argument det är som vi kan ta och skicka in. Det finns också andra typer av funktioner som math.random här, som returnerar då ett slumptal då, från och med värdet 0 till 1. Alltså från 0,00000 till 0,99999. Det är de värdena som math.random returnerar. Och av de här tre anropen som vi ser i ett exemplet här nu, så är det bara det översta som har ett argument. De två andra här, de saknar argument. Men även om det är som så att man inte vill skicka med argument i samband med att man anropar en funktion, så måste man ange parenteserna. I en del programspråk är det nämligen som så, är det så att man inte behöver behov av att skicka med några argument, och kan man ta bort parenteserna. I en del programspråk har inte ens parenteser. Men i JavaScript så har vi det, och vi ska alltid skriva dem när vi anropar en funktion eller metod. Och när det är som så att vi har anropat här, till exempel konsol.log, så fortsätter exekveringen efter att konsol.log är avslutad med nästa rad. Men i och med att vi lämnar en funktion i JavaScript, så är det som så att då returneras alltid ett värde. Det är extra tydligt här med math.random här, där returneras ett tal. Från 0 till och med 1. Men returnerar konsol.log något värde då? Jag bara skriver så här, math random. Oj då. Det var inte Mats, utan var math. Då ser vi då att då får vi tillbaka ett värde, va? Den returnerar ett värde. Vad har hänt? Försvann allting här. Är ni med nu på distans igen? Och konsol.loggaren skriver ut en tomrad, och tomraden, det är den som vi ser här. Men sen dessutom så returnerar den faktiskt ett värde också. Nämligen undefined, så är det som så att en funktion inte explicit så att säga
returnera någonting som vi hade i det här fallet. Som math random returnerar ju ett tal med massa decimaler. Medan konsollog inte returnerar explicit ett värde, alltså uttryckligen ett värde. Då returneras alltid undefined. Det ser vi inte när vi kör internt inuti Webstorms konsol eller terminal. Men det ser vi däremot när vi kör på det här sättet, att den verkligen returnerar ett värde där. Så funktionen returnerar alltid ett värde. Okej, den här bilden har jag kört tidigare här. Jag tror jag kommer inte ihåg om det var förra eller föreläsningen. Men hur som helst, så när vi ska ta och skapa en funktion, då säger vi att vi definierar en funktion. Det är en funktionsdefinition här. Och då är det ju några saker som man är tvungen att göra här i samband med att vi skapar en funktion. Och den här funktionen som jag har här, det som den gör, det är att den tar har en parameter, heter det nu då, som heter name. Och den är en sträng då som vi lägger ihop då, hello också, namnet då. Det som name har. Så är det som så att vi anropar den här metoden, say hello, och skickar med argumentet eller nu, så kommer eller nu då att föras över till parametern name. Och sen så jobbar vi med den där. Men vad är det för några saker som gör att det här blir en funktionsdefinition, att det är en definition av det hela? Ja, vi har function här. Det måste vi ange. Sen har vi våra parenteser. Och då talar jag om när jag skriver den här funktionen. Okej, den här funktionen, vi anropar den här, så ska vi ta och slänga på ett namn. Skicka med ett argument, en sträng i det här fallet. Det är det väl vi vill skicka in. Men namnet på den här parametern är hur som helst name då. Så då har vi name också. Och sen så har vi en klammerparentes. Inledande sådan och en avslutande klammerparentes också som vi är tvungna att ha. Sen är det med att det här är en definition också, så får vi inte glömma bort att det ska sitta ett semikolon där. Och det kommer jag säkert glömma när jag står och kodar live här sen idag. Vi får väl se, jag brukar glömma det av någon anledning, jag vet inte varför. Och sen här då, så har vi själva innehållet i funktionen, funktionens kropp. Precis som vi pratar om att en if-sats hade en kropp, eller en while-sats hade en kropp, eller en for-sats hade en kropp, så har vi även funktionen en kropp. Va? Och det är där som vi samlar de satserna som på något sätt hör ihop då. Som just gör det som ska göras när vi anropar den här funktionen genom att ange dess namn som vi har tilldelat en funktionsvariabel här nu. Så då skriver man ju helt enkelt då var och sen så namnet som man vill kalla den här funktionen. Och så tilldelas den då den här funktionsdefinitionen. Vi kan ju välja att skapa funktioner som inte har några parametrar överhuvudtaget. Och då behöver vi inte ange något argument när vi anropar den i så fall. Men som i det här fallet så måste vi ange ett argument. Om vi vill nu att name ska ha ett värde som är någonting annat än undefined i alla fall. Och det som händer här vid anropet, vad har vi anropet? Say hello. Say hello. Det är ju att strängen eller nu kopieras över till parametern name. Så då kommer följaktligen här nu då att name då som har då värdet eller nu då kommer det greeting här och kommer tilldelas då hello eller nu utropstecken. Så det är bara en liten detalj som inte är så liten heller. Som återstår här nu när vi pratar lite om funktionerna. Det är det som står här. Allra sist i funktionen i det här fallet så står det en sats.
Och så inleds den satsen då. Att det är en sats, det ser vi på att det är någonting som avslutas med ett semikolon. Men den satsen, den inleds med ordet return. Och det betyder helt enkelt att den här funktionen ska returnera ett värde. Och vilket värde ska den returnera då? Jo, det är värdet som variablen greeting har. Och det är så vi talar om vad det är för något som den här funktionen ska returnera. Hade jag inte haft den här satsen med i den här funktionen, då har den fungerat precis på samma sätt kan vi säga, eller inte på exakt samma sätt, men har betett sig beträffande returvärdet på samma sätt som console.log. Och vad var det console.log returnerade? Det var undefined det va? Console.log har ingen return-sats i sig, alltså någon sats som return, ja, ett sträng eller ett number eller vad det nu kan vara för någonting. Då returneras det undefined och det är precis så som det är i det här fallet. Nämligen att om det är som så att vi tar bort den här satsen helt och hållet så kommer funktionen say hello att returnera undefined. Har vi bara en return-sats så kommer den att returnera undefined. Vi fick en fråga tidigare som man kanske inte kan svara just nu, men då du skriver att man inte ska repetera kod. Det kan vi ramla in på sen. Så där fungerar va som det är tänkt. Vi skickar med eller nu i ett anrop till funktionen say hello. Värdet eller strängen eller du i och med anropet som är på rad 7 här nu då kommer att kopieras till parametern name. Och sen så kommer vi då att konkatenera en sträng här helt enkelt och tilldela den till den lokala variablen greeting då. Och så returneras greeting och sen så är det ju så att console.log skriver ut det som funktionen säger hello returnerar. Och det är därför som det kommer ut. Hello world, eller hello, eller nu här i. Vårt fönster va? Kommenterar jag bort den här satsen, return-satsen, så ska vi se vad som händer här nu då när jag gjort det här. Vad är då? Det kommer ut faktiskt ut undefined. Och det är väl precis det som vi kan förvänta oss då. Eftersom jag skriver ut console.log och sen så vad är det för någonting som säger hello returnerar? Jo, det är undefined om returnerar om det inte finns någon return-sats som returnerar ett värde. Och likadant om den innehåller en return-sats som inte returnerar ett värde utan vi använder bara return för att lämna funktionen så blir det också undefined va? Det här är ett sätt att skapa en funktion i JavaScript. Det finns fler. Om ett annat så ser ni det kanske i laborationsuppgifterna där det varierar lite kanske hur funktioner ser ut. Hittills då i laborationsuppgifterna så är det bara de här delarna som ni ska skriva va? Ni ska bara fylla på kroppen i funktionen. Ni kommer ju till att ni är tvungna att skriva allting såklart. Lite mer om return-satserna här då. En repetition för det här har jag redan sagt va? En funktion behöver inte ha en return-sats.
Men det är så att den saknar eller det bara står return, så är det undefined som returneras, va? Och det är ju inte som så att vi bara behöver ha en enda returnsats i en funktion. Utan en funktion kan ha flera returnsatser. Och i det här exemplet som är längst ner här nu då, då har vi en funktion som heter då even or odd. Där vi skickar in ett värde. Och sen beroende på om det där värdet är udda eller jämnt, så ska en sträng returneras jämnt eller udda, va? Är talet jämnt delbart med 2? Jaha, hur tar man reda på en sån sak då? Jo, då kan vi använda oss av restoperatorn. Har vi 4 modulo 2 så är det lika med 0. Har vi 3 837 433 modulo 2 så är det lika med 1, ja. Det ska stå en 3 där och det är onekligen 3, ett udda tal, va? 4 är ett jämnt tal, det går jämnt att dela med 2. Och det är det som vi tar reda på genom att använda restoperatorn här. Är ett tal jämnt delbart med 2, det vill säga det finns ingen rest utan resten är 0, då är det ett jämnt tal. Sen kan man alltid fundera på, liksom, ja, det finns jättemånga olika sätt att skriva kod på. Ja. Vilket är det bästa sättet? Ja, det sa jag förra gången någonting om att det är det sättet som ni förstår i er egen kod. I alla fall för tillfället så är det ju så. Men man kan ju alltid diskutera hur kan man skriva kod på andra sätt då? Ja, har vi den här kodavsnittet ifrån förra uppgiften och hur ska man då kunna kritisera den där då? Ja, jag tycker inte den här är en tillräckligt generell lösning. Det betyder helt enkelt att jag gillar inte det här egentligen då. Att returnera den stränga, jämnt eller udda. Det fungerar inte så bra om jag skickar den här lilla funktionen till min polare i Australien då, som sitter och kodar lite JavaScript. Han är inte så slängd i svenska så han fattar inte det här med jämnt och udda, va? Han fattar ju på något sätt att det här på något vis ändå är, eftersom det är en ovanligt intelligent namngiven funktion där, den heter even or odd. Det förstår han ju. Men inte vad den returnerar för något värde. Så hur kan jag då göra en funktion då? Hur kan jag skriva om den här koden så den blir lite mer generell? Det är det som vi ser här nere ett exempel på. Man kan skriva den här funktionen på lite andra sätt också. Skillnaden mellan de här två, det är att i det här fallet så returnerar jag ett boolskt värde, det vill säga true eller false. Jag har bytt namn på den här och så kallar jag den. Man brukar benämna sådana här funktioner som returnerar true eller false av något skäl som is even. Så då kan jag skicka med ett värde här och sen kommer då true eller false att returneras av den här satsen. Eftersom jag har en jämförelseoperator här, va? Då blir det antingen true eller false. Om nu då värdet är jämnt delbart med 2, då är det ett jämnt tal. Och då blir det mycket enklare att anropa den här funktionen oavsett vilket språk man pratar. Om det är svenska, engelska eller vad det nu kan vara för någonting. Då kan jag anropa den här och ta hand om returvärdet. Sen kan jag då anpassa utanför funktionen med vilken sträng det är som jag vill ha. Helt enkelt. Så det här tycker jag är en bättre lösning eftersom den är mer generell. Men det som jag är ute efter är här egentligen, det är att man kan skriva funktioner på jättemånga olika sätt. 931 aktiva i den här kursen. Det blir 131 olika lösningar på det här problemet, garanterat.
Även om koden som kanske exekveras exakt densamma så kommer inte ni skriva samma kommentarer. Ni kommer inte namnge variablerna på samma sätt. Ni kommer inte sätta klammerparenteserna på samma ställen och sådana här grejer. Utan det är väldigt unikt när ni skriver kod. Det finns inte en korrekt lösning. Det finns flera korrekta lösningar. Och den lösningen som är bäst, det är den som ni förstår, va? Sen är längre fram i utbildningen då kanske man kommer fram till att den där suger, hur sjutton kunde jag skriva den lösningen i ettan liksom. Sen så sitter man där i tvåan och automatiskt skriver en lösning som är så oändligt mycket bättre än den som är nedanför här. Men det får vi se. Är det någon som har någon kommentar här om att man kan väl nämna det? Den här funktionen innehåller två retursatser. Finns det några, jag ska säga, rekommendationer angående det där? Det finns det inte egentligen. Det beror på lite, ja, i vissa kodstandarder kan man faktiskt hitta sån information om hur man bör hantera det här med retursatser. Jag är av den skolan och tillhör det gänget som tycker att max en retursats i funktionerna. För det blir enklast att förstå flödet i funktionerna då. Och det skulle vi ju kunna lösa i den här också. Den här uppgiften. Genom att införa en variabel helt enkelt. Så vi kan bara se hur det kan se ut då. Deklarerar en variabel. Result och sen så result tilldelas jämt, result tilldelas udda. Och bara en enda returnsats, va? Sen kan man ju fundera på, kan jag effektivisera den här koden ytterligare då? Ja, jag kan ju anta att det är ett udda tal som vi skickar in här, så kan jag göra så här istället. Då kan vi ta bort lite mer kod. Vi antar att det är udda, om det inte är udda så sätter vi result till jämnt och returnerar det här värdet. Det här är jättesvårt när man programmerar att inse när det är smart att göra antaganden, så där släpper vi. Men där kan man komma undan billigt om man har förmågan att göra det. Nu blir det svårt, så nu ska vi ägna resten av tiden innan det blir rast här åt den här lilla bilden och ha lite diskussioner runt omkring det här. Det här är viktigt med begreppen. Jätteviktigt med begreppen och förstå vad de innebär, de olika delarna. Det som jag hittills har berört här egentligen, det är ju att de här sakerna som står när vi definierar en funktion då, first name och last name här uppe, det är det här som jag benämner då parameter. I det här fallet så är det flera, så det är väl parametrar då. Och sen det som står här när vi anropar funktionen getFullName, är det som benämns, jag benämner argument. Det där skiljer sig väldigt mycket åt i texter som man läser. En del kallar allting parametrar. Men de flesta programspråk och så även JavaScript, i alla fall i de texterna som jag har läst, då, benämner alltså det datat som vi skickar in till en funktion, det benämner vi argument. Sen när vi befinner oss och hanterar datat då inuti funktionen, då benämner vi det parameter helt enkelt. Vad är det för någonting som vi har här nu då? Ja, vi har en funktion. Variabel är som heter getFullName och den tilldelas då definitionen här nu då, funktionsuttrycket då, function. First name och så klammerparenteser och sådana här saker. Den har en
lokal variabel här som heter full name som tilldelas ett värde. Man slår ihop de här parametern first name plus och sen ett mellanslag och sen last name. Va? Då skapar vi det som man brukar benämna då, full name ofta. Och i och med att vi har gjort det där sen så, då, så avslutar vi funktionen här med att returnera det här värdet då som full name har. Hur många variabler, och det som vi kan betrakta som variabler, finns det då i den här funktionsdefinitionen av getFullName? Hur många finns det då? Ja, man brukar betrakta alltså parametrar då som också som variabler kan vi göra här. Så den här funktionen kan vi då jobba med tre stycken värden. First name, last name och full name. First name och last name, det är parametrar. Medan full name här uppe som jag har ringat in i rött då, är en variabel. Som är lokal inuti den här funktionen. Utanför funktionen, rakt in i JavaScript-filen här. Så har jag bara skrivit var full name här. Blir det inte en konflikt då emellan det gröna full namet och det röda full namet? Nej, för det är två helt olika variabler. Det gröna full namet här som står utanför någon funktion här, det är vad man brukar benämna globalt. Beroende på lite om vi nu kör den här JavaScript-koden i en webbläsare eller om vi kör den här miljön som jag kör i exemplen här på föreläsningen, nämligen Node.js, så har det lite olika innebörd, men de är globala i alla fall. Så när jag befinner mig utanför getFullName här, med andra ord jag skriver kod här, då har jag inte tillgång till vare sig first name, last name eller full name här. För de är lokala inuti funktionen då som vi benämner då getFullName. De kommer vi inte åt, utan de kan vi bara komma åt när vi befinner oss och exekverar kod inuti själva funktionens kropp. Så det går jättebra alltså att ha en lokal variabel som heter exakt samma sak som en global variabel. Men det är superviktigt att vi alltid när vi tar och definierar en variabel skriver var framför. För vad är det som inträffar om jag inte skriver var framför här? Är det en giltig kod? Eller? Ja, det enda som är ogiltigt här nu då, det är kommentaren. Det är den globala variabeln som man refererar till i det här sammanhanget. Trots att den globala variabeln definieras efteråt här så. Så det är jätteviktigt alltid när man skriver sina variabeldeklarationer att de inleds med var. I princip är det väl nästan så att under den här kursen kommer ni aldrig att skapa några globala variabler. Det ser vi till i laborationsuppgiften att inte det sker, i alla fall inte någon större omfattning. Och så kommer det också vara i fortsättningen när ni läser också, utan det mesta kommer vara inkapslat på det ena eller andra sättet. I någon typ av funktion eller vad det nu finns för några andra alternativ. Men det kommer vi till så småningom.
Så det första som sker här i alla fall är att vi hittar vår definition här av getFullName. Sen när vi har definierat, då kan vi ta och anropa den en eller flera gånger. Och hade det inte varit så här nu då att vi hade haft den här möjligheten att skapa funktioner. Det språket inte hade innehållit några funktioner. Hur hade jag varit tvungen att skriva koden här då? Ja, då hade jag inte kunnat göra det här anropet. Och inte det där, utan då hade jag väl helt enkelt varit tvungen då att utföra den här konkateneringen på det ena eller andra sätt. Jag var tvungen att upprepa det där förfarandet, va? Och det vill jag inte göra. Utan jag vill försöka skriva så lite kod som möjligt. Och är det som så att jag har kod som upprepas, okej, det är inget bra, då bryter vi mot principen dry. So don't repeat yourself. Nu står det inte så mycket i den här funktionen. Men det finns ju funktioner som gör lite mer än att bara slå ihop ett för- och ett efternamn. Oskar, du ställer en fråga här. Jag har glömt att slå på tidsangivelsen och det här, men har du fått svar på den frågan? Det gäller det här med att använda flera retursatser i en funktion. Det är någon som har slagit honom på fingrarna och använt för många. Bra, han hade fått svar på den frågan. Jag är alltså av den åsikten att ju färre retursatser vi har av funktioner, desto enklare blir det att förstå funktionerna. Ibland så måste man skriva fler än en bara för att det inte går att få ihop på ett bra sätt. Men man bör alltid försöka skriva dem på det viset. Sen vet jag inte om Jakob och Johan och John har samma åsikt, för det har vi inte pratat om, tror jag. Men det brukar vara så när man är någorlunda skolad. Men de där är skolade, för de har nämligen läst C-sharp-kurser för mig. Det är samma resonemang där i alla fall. Eller var det C++, Johan? Jag kommer inte ihåg. Ja. Är det någonting ni finner märkligt det här med att när man gör ett anrop av funktionen så överförs L till first name och nu till last name? Är det något som är konstigt eller? Nej. Och att när vi gör ett annat anrop så kan vi såklart skicka med nya argument. Och då lever ju de här värdena upp i funktionen bara så länge som vi befinner oss inuti funktionens kropp. Sen när vi lämnar den här funktionen, då upphör first name, last name och den lokala full name här att existera. Det finns lite skrivet där i kurslitteraturen och det har att göra med vad det är för någonting som hamnar på stacken och inte. Så lägger jag inte mer tid på det. Utan det är så direkt med att ni håller koll på de här sakerna. Och att det är helt omöjligt för er att här nere skriva kod som på något sätt använder er av first name. Det går alltså inte. Ni har inte tillgång till den där. Den är inte global, den är lokal inuti funktionen getFullName. Och det är det här som benämns scope på engelska. Vad vi kan prata om här, vad har full name för scope här då? Oh, det är inuti funktionen. Vad har first name och last name för något scope då? Okej, det är inuti funktionen nu också. Vad har den här för något scope då? Ja, det är globalt. Räckvidd säger man på svenska ofta. Jag försöker hålla mig till de vedertagna svenska uttrycken när jag föreläser. Vid handledningssituationer så blir det svengelska för oftast. Så då kommer jag säga scope säkert. Det finns lite, nej fan, det skiter vi, tar inte lätt Johan, det struntar jag i, men det är nog med information här.
Mer om parametrar då. Det är ju tyvärr så att JavaScript är så generöst när den ska tolka parametrar. Så vi kan alltså anropa funktioner som kanske bara har en enda parameter. Men jag kan skicka med 3, 4, 5 eller 10 eller ingen. JavaScript säger inte ifrån på något sätt. Som MathFloor till exempel här nu då. Den tar bara en, har bara en enda parameter. Och vad är det för någonting som händer om jag skickar med 3 argument då? Ja, den struntar högtydligen i de argumenten som den inte vill ha. Utan då suger den bara den första här och sen tar den då och returnerar 3 härifrån. Jag får inget meddelande på något sätt om att du har nog gjort ett lite tokigt anrop av den här funktionen. Eller metoden. Så det måste man ju vara medveten om. Det här borde en styrka och en fördel såklart. Men nackdelen är att det är lätt hänt då att vi kan skicka med ett felaktigt antal. För vi kan till och med göra som så att vi kan ta och skriva kod som i det här lilla exemplet som jag har här då. Där jag skickar med för få argument vid ett anrop till en funktion. Och i det här fallet, nedre alternativet här nu då, så har vi 3 vad för något. Vad benämns de här OP1, OP2, OP3? Parametrar va? Och sen vid anropet av den här. Ja, det var jävligt att ha en svart penna där. Så skickas det med 23 och 4. Vad benämns 23 och 4 då? Om det ena var parametrar så var det andra. Kan ni argumentera för er sak? Argument. Här har vi argument. Här uppe var det parametrar. Men vad händer då när vi skickar med det här? Jo, 23an. Ja, det går ju inte bara en och samma färg. Fan. 23an hamnar ju i OP1 och 4an hamnar ju i OP2. OP3, vad får den för något värde då? Ja, det står ju där. Undefined. Och när vi tar och summerar, adderar ihop de här 3 parametrarna och deras värden så går det inte så himla bra. För 23 plus 4, okej, det blir 27, men 27 plus undefined, vad blir det? Jo, det blir not a number. Och det är det som den här funktionen kommer sen att returnera. Och eftersom det står konsollog här så kommer det skrivas ut not a number i konsolfönstret. Så det gäller att hålla koll på läget alltså när vi anropar funktioner. Det är lätt att göra fel på det här. Nu har jag bara lyft upp alltså nackdelarna med det. Så finns det ju fördelar med att vi kan alltså ha ett varierat antal argument som jag kan skicka in till en funktion. Och de kan man ju också ta hand om såklart. Men det får nog vi vänta lite med tills vi pratar om någonting som heter arrayer. Och det gör jag först i nästa vecka. Efter pausen så ramlar vi in på någonting som jag benämner funktioner som värden. Men det kör vi först efter pausen, så kvart över kör vi igång igen. Och innan pausen här så pratade vi om funktioner och parametrar och så en hel skadus med detaljer runt omkring det där. Och det finns ju några detaljer kvar såklart. Det är ju inte bara de här som jag nämner, det finns ju några till i kurslitteraturen på lite andra ställen också. Så det här kommer inte vara den enda föreläsningen om funktion, utan det kommer ju ramla på fler gånger. Man kan ju använda funktioner precis som variabler, nämligen man kan betrakta en funktion liksom så att vi har ju en funktionsvariabel. I det här fallet så har vi tell the truth och den ser ju ut på ett sätt, va? Så return Mats är bäst. Men jag kan ju faktiskt göra som så att jag kan förändra det värdet som tell the truth har. Jag kan tilldela den nytt värde precis på samma sätt som jag kan ta och skapa en variabel i och ge den ett värde för att lite längre ner i koden säga att i minsann ska vara lika med något annat värde. Va? Det är ju inga konstigheter.
Vi kan göra precis på samma sätt med funktionsvariabler också här. Det är dynamiskt det här språket, så jag menar, vi kan ju förändra det, hur det ska bete sig. Det står oss fritt att göra det i den utsträckning som vi kan göra det. Så men är det nu som så att om nu do not lie är true, då väljer vi då att sätta tell the truth här nu då. Ska ha ett helt annat värde, och när man anropar den här funktionen så kommer den nya funktionen då såklart att anropas. Så därför så skiljer sig det som skrivs ut i det senare fallet jämfört med det första fallet. Va? Så vi kan förändra vårt kod under tiden som den exekveras. Vi kan ta och skicka funktionsvariabler, alltså som argument in till en annan funktion om det skulle behövas också. Det är som den första punkten berör här. Va? Vi har ganska stora möjligheter att påverka saker och ting med hjälp av de här sakerna. Det är ingenting som vi kommer väl kanske att ramla in på direkt i kursen, men vi kommer göra garanterat framöver i kommande kurser. Vi får väl se hur det ser ut. Har ni hört begreppet closure? Om inte, får ni höra det nu för första gången då, och ni kommer höra det fler gånger, och ni kommer använda er av det här utan att ni är medvetna om att ni använder av en closure. Och det här är den kortaste definitionen som jag har hittat på det sammanställt då. En funktion returnerar en nästlad funktion. Funktionen som returneras har full tillgång till den omslutande funktionens lokala variabler. Okej, det är de två punkterna som talar om för oss vad en closure är för något. Så vi ska börja med den första punkten, en funktion som returnerar en nästlad funktion. Vad är en nästlad funktion då? Och det är ett annat sätt att uttrycka att någonting befinner sig inuti någonting annat. Så här har vi den yttre funktionen, va? Och sen så var det här med nästlad funktion. Det är den som vi hittar inuti den gröna, om jag uttrycker mig så. Va? Det betyder helt enkelt att den här anonyma funktionen, return function name, local greeting, plus lika med name och så vidare, det som står här inringat med blått, det kallas en anonym funktion för den har inget namn. Den är nästlad inuti den som heter greeting, eller greet heter den här. Det är det som innebär nästlad, och vi nästlad, det begreppet förekommer i andra sammanhang också. If någonting då är ju den här if-satsen nästlad inuti den yttre if-satsen, va? Så när någonting befinner sig i någonting annat, då benämner man att den är nästlad. Okej. Okay. Nästlad funktion, vad det nu innebär för någonting, va? Har full tillgång till de omslutande funktionens lokala variabler. Jag sa ju det här att en funktion har bara tillgång till de variablerna som är deklarerat inuti den, va? De lokala variablerna. Men i det här fallet då, när vi har nästlad funktion här, så när vi befinner oss inuti den nästlade funktionen så har vi full tillgång till local greeting här också. Och det är den som vi kan använda oss av här. Så de två är exakt samma lokala variabler. Nämligen när vi har JavaScript, så pratar jag om scope, va? Räckvidd. I JavaScript har vi någonting som heter function scope. I många andra programspråk så har vi något som heter block scope. I JavaScript så finns det bara function scope till och med ECMAScript 5. Och det är ju den versionen som vi håller på att jobba med här i kursen. Sen finns det från och med den senaste JavaScript-versionen så finns det även det som benämns block scope. Men ni som kommer läsa C-sharp-kursen, ni kommer få reda på vad block scope innebär. Där finns det bara det.
Det kommer väl att prata lite längre fram, för då istället för att skriva var så skriver man lätt och sådana här saker. Men det får vi väl återkomma till. Men det är de två punkterna i alla fall som vi kan säga då för stunden i alla fall som definierar vad closure innebär för något. Och det här begreppet kommer ni springa på i olika sammanhang. Och det enda som ni behöver fundera över är liksom, aha, okej, det är en konstruktion för att vi vill på något sätt kapsla in någonting. Och vad har man för något nytta och glädje av det där då? Ja, det får väl exemplet illustrera här då. Och kan ju sätta att good morning är lika med greet här också en god morgon. Och det som händer här nu då, det är att god morgon skickas upp hit till greeting och sen så spar vi local greeting, spar vi det värdet som vi har skickat med dit, god morgon. Då kommer ju alltså att good morning att referera till den här funktionen med den lokala variablen local greeting satt till god morgon. Sen har vi ju god kväll här också. Och då kommer ju good evening att referera till det värdet som local greeting har här och som kommer få värdet 5. Och då är det hela det här avsnittet så att säga som good evening refererar till. Sen kan jag tala om att jag vill minsann köra good morning respektive good evening. Och då kan jag få de resultaten som jag får här, va? Det där är en stor styrka som man kan nyttja i många olika sammanhang. Man behöver ju inte såklart stoppa in det i en variabel på det här viset som jag har gjort, utan man kan hantera det på lite andra sätt. Vi tar det här exemplet. Vi kör det väl på att kontrollera så att det fungerar och vi får ut god morgon Ellen, god morgon Nisse, god morgon Mats, va? Om jag nu vill ha någonting helt annorlunda här nu. Hasta la vista baby går väl bra att skriva, hoppas jag. Det är rätt med parenteser och allt sånt. Ja, vad provkör vi då nu? Det går ju jättebra att köra allting i ett och samma steg. Så greet här är ju ett, va? Och sen nästa steg så skickar jag med baby där, va? Det är exakt samma sak som jag tar med Ellen här. Respektive det där, va? Jag behöver inte lagra en variabel utan jag kan slänga på de här argumenten allt eftersom. Det får kännas som en liten introduktion det här i alla fall till begreppet som heter closure. Och i princip så är det så här att jag vill inte att ni ska bli rädda, springa och gömma er när ni springer på begreppet closure när ni tar och läser texter angående det här. Det är inte värre än så här, egentligen. Det är ingenting, det är inget skäl att sluta läsa det man håller på att läsa för att man springer på det här ordet. Det finns det väldigt mycket mer att säga om det där och det får vi se vad det är som kommer att bli sagt under kursen. Så finns det ju massa olika sätt som vi kan skapa funktioner på också. Just nu, det som jag har gått igenom här nu då, det är det som man benämner då funktionsuttryck. Närmare bestämt anonyma funktionsuttryck. Så har vi ju skrivit det hittills, som i det första exemplet här, va? Jag har ju skrivit ett anonymt funktionsuttryck. Men man kan också skriva namngivna funktionsuttryck. Och skillnaden då är att jag lägger in namnet på funktionen här till exempel. Varför skulle man vilja göra en sån sak kan man fråga sig då? Ja, det har att göra faktiskt främst i samband med debug-situationer.
där man kan gå in och titta på exakt vilka funktioner det är som har blivit anropade. Använder man anonyma funktionsuttryck då står det bara liksom function, så står det ingenting mer. Man har ingen aning om vilken funktion det är som har blivit anropad. Använder man ett namngivet funktionsuttryck då står det ju say hi till exempel, om det är nu den som har blivit anropad via another greet. Så det är den fördelen. Annars så finns det inte mycket större fördelar runt omkring det där. Men det finns lite olika skolor hur man ska skriva det här. Men det är de två olika alternativen vi har beträffande att skriva funktionsuttryck, i alla fall för stunden. Och så finns det någonting som heter funktionsdeklaration då. Och då använder man inte var, utan då skriver man bara function direkt. Så också så namnet på funktionen. Och här påminner lite om en variabeldeklaration, va? På, om vi nu ska deklarera en variabel här så kan jag ju skriva var foo semikolon, för den ska inte få något värde. Men say hello här nu då. Okej, då deklarerar jag en funktion som heter say hello som får den då värdet då det som står i funktionens kropp i det här fallet console log hello world. De två olika alternativen, huvudalternativen, finns det här nu då? Och finns det några för- och nackdelar med respektive här? Beter sig det annorlunda på olika sätt beroende på vilken stil som jag använder? Ja, det gör det. Hänger ni med på vad det är för någonting som kommer att hända när vi kör koden som finns för närvarande i den här JavaScript-filen? Jag ska vara riktigt petig med detaljer här så jag börjar skriva use strict också alla överst i filen. Då tolkas den här JavaScript-koden på ett mycket striktare sätt. Istället för att det blir tysta fel som inträffar så kastas det undantag. Och vi får reda på lite mer detaljer runt kring vad det är för fel som har inträffat. Och plus en hel radda med andra saker som händer när vi använder use strict. Det bör alltid stå antingen i filerna eller i anslutning till funktionerna. Och det som händer här det är väl att det skrivs ut någonting i konsolfönstret, va? Nämligen hello world. Okej. Okay. Eftersom funktionen greet innehåller just satsen konsollog och så vidare. Vad händer nu då? Här får vi lite hjälp skulle jag tro i alla fall. Av Webstorm. Vi sätter lite streck under greet här på rad 3. Då kan vi ta och lägga musmarkören ovanför. Variable might not been initialized. Variablen har nog inte blivit, kanske eventuellt inte alls blivit initierad, va? Och vad händer då? Greet, det säger ju inte undefined is not a function för greet här. Den har inget värde. Och variabler som vi deklarerar och inte tilldelar något värde, vad har de för något värde? Jo, undefined. Och det är precis det som inträffar här när vi försöker anropa en funktion som ännu inte har blivit deklarerad på något sätt. Eller... utan vi kan bara anropa den om den redan har blivit deklarerad, va? Jag ska inte säga deklarerad, jag ska säga att vi ska använda oss av ett funktionsuttryck, va? Så funktionsuttryck måste vi alltid ha skrivit innan de används. Det är det det handlar om.
Du, funktionsdeklaration då, ska vi titta på det. Ska vi prova anroparna efteråt? Fungerar, va? Fungerar jättebra när vi anropar den innan också. Har vi två olika alternativ att göra saker och ting på. När ska man välja vad? Beror på omständigheterna. Det går vi inte igenom här nu, utan det får ge sig längre fram här. När man är lämpligt att använda det ena eller det andra. Så, det var det som jag hade tänkt ta upp angående funktioner på det här viset i alla fall. Och det är det som alltså diskuteras lika kortfattat som jag har varit nästan i kapitel 3 i kurslitteraturen. Och det finns jättemycket mer att säga om funktioner. Men det kommer på sin plats längre fram i kursen det här. Någon som ville att jag skulle visa det namngivna funktionsuttrycket, och det var det som var. Ja. Får lite fråga här angående om man läsnar funktioner på flera olika nivåer, vad som händer och sker. Jag vill inte ge mig in i de diskussionerna här och nu. Och sen så, jag menar, vi ska inte förvirra till det mer än vad redan är förvirrat. Pratar ännu djupare om de här sakerna, då är ni än mer förvirrade, om än möjligt på en högre nivå. Så det ska vi försöka undvika. Okej. Några frågor på det här? Nej, ni är helt lost, så ni kan inte ens formulera en fråga kanske. Ja, jag tror att det är rätt så nära sanningen. Så vi tar väl ett exempel då, där vi kan jobba lite med funktioner. Ja. Då ska vi väl göra det här från scratch, har jag tänkt mig. Någorlunda från scratch i alla fall. Det finns ju någon laborationsuppgift som John har skrivit som jag tycker vi kan ta och ha lite diskussioner de 25 minuterna som återstår. Och nu vet jag inte hur lång tid det tar för mig att göra det här. Eventuellt så får jag dra ut på det för att fylla de här 25. Men det brukar aldrig vara något problem, för jag brukar ha så mycket att säga. Så. Jag brukar få prata rätt så fort istället. Men problemet som är den här laborationsuppgiften som är en del av, vad är det? Tiny Tunes. Vi har en sträng med ett okänt antal tecken i. Och vi ska ha ut det mittersta tecknet, va? Och det mittersta tecknet här, det är ju det där. Så det som vi ska få tillbaka från en funktion här nu då. Det är ju ett C, va? Och är det så att vi har ett tecken till här inne då, då ska vi fortfarande ha ut de mittersta tecknen. Det är det som är problemet, det hänger ni med på. Vad måste vi veta för att det här ska fungera då?
hur ska vi gå tillväga för att lösa problemet? Här kan vi lösa det här problemet på jättemånga olika sätt. Men innan vi överhuvudtaget närmar oss tangentbordet så måste vi ha klart för oss hur ska jag lösa det här? Jag menar, när jag skrev den här strängen A, B, C, D, E och så sa att vi ska ut i mittersta tecknet, då var det ju merparten av er, får inte säga alla av er, A, C då, tänkte ni. Hur kommer ni fram till det då? Det är det vi måste installera datorn att göra. Och det största felet det vi kan göra det är att vi börjar fundera på, oj då, nu har jag de här två olika alternativen, 1 och 2. Hur ska jag skriva koden så att jag löser det här? Det är ingen bra utgångspunkt alls överhuvudtaget. Utan vi får försöka fokusera på ett av de här, va? Vi fokuserar på det där och lösa det när det är ett udda antal tecken. Och så skriver vi lite testkod och så ska vi se om vi kan få ut ett C om vi nu skickar in A, B, C, D, E till den här funktionen. Så uppdraget här nu då. Här. Det är att vi ska ta och skriva lite kod. Och sen så ska det här, vi ska få ut strängen C. Och vad är det som krävs att vi ska kunna göra en sån sak? Jo, vi måste få kunna veta då hur lång är strängen. För att vi ska kunna beräkna var mitten är någonstans, va? Så längden måste vi ta reda på, va? Mitten, alltså var någonstans är mitten egentligen? Är det på B eller D eller var ligger det någonstans? Förstår ni vad frågan är då? Och så ska vi hämta tecknet till mitten, va? Ett, två, tre. Här har vi en sekvens med tre stycken instruktioner. Eller början till tre stycken instruktioner åtminstone. Så ska vi kanske returnera det här tecknet också, såklart. Fyra stycken instruktioner ska det finnas i den här funktionen som vi ska skriva på det ena eller andra sättet. Okej, då måste vi känna till ett antal saker här. Liksom, hur får jag reda på hur många tecken en sträng innehåller? Längd. Är den, hur anropar jag den då? Är den metod eller hur? Han skakar för huvudet, så det är ingen metod, så då tar vi bort det där. Utan det är en egenskap eller property på engelska. Så då kan vi få reda på hur många tecken som den innehåller. Och i det här fallet, här nu då i vårt exempel, så innehåller den ju 5 tecken, va? A, B, C, D, E. Hur ska vi få reda på mitten då? En gång till. Delat på 2. Vi ska ta mitten 5. Oj, då har jag färgfel. 5 delat på 2 som är lika med 2. Ja, vi tar det så. 2,5, va? Jaha. Strängar måste man ju känna till här nu då, att de där finns ju på lite olika index som man brukar kalla det där. Så det första tecknet finns på index 0. Det andra på index 1, det tredje på index 2, det fjärde på index 3 och det femte och sista i det här fallet på index 4. Var hittar vi 2,5 någonstans?
För det som vi vill få ut här, ja. Det är ju tecknet i mitten C, va? Som ligger på index 2. Hur gör jag om 2,5 till 2 då? Floor, okej. Okay. Ja, 2,5 skriver jag väl där, för då blir det 2, va? Och det blir ju jättebra om vi har en 2 där och vi har en 2 där. Så har vi bestämt vad mitten är någonstans. Och hittills har vi använt oss av någonting som beskriver hur lång en sträng är, hur många tecken den innehåller med hjälp av något som heter längd då. Och sen då för att vi ska ta och skippa decimalerna så kan jag använda mig av en metod som heter math floor. Skicka med då 2,5 så får jag tillbaka 2. Och då har jag det där indexet där. Nu har vi gjort och fixat 1 och 2, va? Då har vi 3 kvar, eller 3 också. Ska vi hämta tecknet i mitten? Vad ska vi använda då? Alldeles riktigt. Car at. Med hjälp av funktion då, eller metod då, som heter car at, så kan jag ange en position i strängen som jag vill returnera tecken för. Men då har vi löst problemet då. Jag har skrivit lite halvkod och lite sådana här grejer. Nu är det dags att närma sig tangentbordet och WebStorm här, så ska vi ta och knacka in det här, den här lösningen då. Som är ett steg på vägen gentemot att ha en fullständig lösning. För det här fungerar återigen bara när vi har ett udda antal tecken, va? Jag borde läsa och skriva tydligare. Ja, ja, jag vet det. Så därför så går vi över till det här. Jag sa ju det. Nu blev vi utsparkade från läkarskolan eller läkarhögskolan eller jag, läkarutbildningen. Det är för bra handstil. Jag ska ta och deklarera en skapa en funktion här, ska vi säga då. Den får väl vara något bra namn på den. Middle car får den väl heta då. Jag får hitta middle character. Och vad var det man skulle skriva efter tilldelningstecknet här nu? Jo, det var det reserverade ordet function, va? Och sen så skulle vi skicka med, ha en parameter här också som är text av något slag. Då namnger jag ju den inte A, inte B, inte C, utan en beskrivande namn på parametern. Och så klammer parenteser, så där. Så. Precis. Men det var en pedagogisk, nu skrattar Jakob för nu tror han att jag ljuger och säger att det var en pedagogisk finess. Ni ser ju efter 5 där, så är det, någonting som står efter klammerparentesen. Okej, när vi kör i WebStorm så får vi massa hjälp av verktyget när vi glömmer saker och ting. Eller skriver för mycket av någonting. Och, så får vi lite hjälp här då, av JS Hint då, att den saknar minsann ett semikolon här. Det är rätt så bra för man håller koll på det där så slipper man göra massa fel, va? Så bort med det där så fungerar det. Anledningen till att det är ett streck under middle character, det innebär ju helt enkelt att det är inget fel i den här funktionen, det är bara att den inte används. Ja, vi skriver ut det här med en gång, konsol, log, och sen så gör jag anropet. Och så skickar jag väl med A, B, C, D, E. Ja, just det. Så. Det där vet vi ju. Det har vi ju kodat med papper och penna. Eller smartbord och penna. Så vi vet vad resultatet ska bli. Nämligen att om jag skriver koden rätt här nu då. I den här funktionen då. Funktionens kropp, middle character. Så ska det komma ut ett C, va? Och det här är ju inte en lösning. Det är en lösning till den koden som står där, men gå in och ändra på raden 7 så funkar det inte, va? Eller hur? Så det är ingen bra lösning. Så vi ska ta reda på längden här då.
Ja, det som vi skulle ta och göra allra först, va? Det var längden på något sätt, och så skulle vi ta och göra på mitten och såna här grejer. Men mitten kan vi väl börja med då. Bar, middle, index. Nu gör jag så här att nu samlar jag variablerna i början av funktionen här. I JavaScript har vi någonting som heter function scope, så alla variabler som vi deklarerar inuti en funktion är tillgängliga i hela funktionen, oavsett om jag deklarerar dem först eller sist eller vad de nu deklareras någonstans. Men för att det inte ska vara några tveksamheter vilka variabler som lokala variabler som finns inuti en funktion som vi kan ha och leka med, så lägger jag dem alla först i funktionen. Den här är ju en lokal variabel nu, middleIndex. Tar jag bort var, okej, det fungerar fortfarande, bara att nu är den här en global variabel istället, och det vill vi inte ha. Så vi måste alltid komma ihåg att skriva dit var så fort som vi vill ha med en ny lokal variabel att göra. En tom rad, och sen så börjar beräkningarna här nu då. Och den första grejen som jag vill göra här nu då, det är att räkna ut var mitten på indexet finns, va? Och det vill jag ju lagra i den här variablen som vi precis har skapat här nu på rad 4. Och då var det ju texta, det är ju den som refererar till ABCDE. Och sen så finns det ju att skriva dit en punkt, och sen så dyker upp en förskräcklig massa olika metoder och egenskaper, vad det är för någonting här som trillar fram när vi håller på att jobba i WebStorm. Men det som är intressant här är att få reda på längden då. Ser ni att det blir ett rött streck efter H där i längd, och det har att göra med att jag glömt att sätta dit ett semikolon, och det upptäcker JS Hint omedelbart, va? Det finns inga ursäkter för att glömma saker och ting när vi sitter och jobbar i WebStorm. Vi får tips om det mesta om allting är rätt konfigurerat. Sådär. Lägger ni märke till att middle character, alltså funktionsvariablen här på rad 3, det är inget grått streck eller någonting sånt där under den längre, och det har att göra med att jag anropar den på rad 9, va? Däremot så har ju middle index här nu fått ett grått streck under sig, och det har att göra med att jag inte använder mig av den. Jag bara tilldelar något värde, så jobbar jag inte vidare med den. Pucko gör inte det. Det är det som den där röda lampan innebär. The value assigned is never used. Okej, jag tilldelar den ett värde, men jag använder mig av alla variablerna och den kommer ut och gnäller dem. Men så ser det ut när vi håller på och skriver in vår kod, va? Okej, då har vi tagit reda på mitten. Jag undrar om vi har gjort det eller inte då. Sätter en brytpunkt där, och sen så kan vi köra debug på den där. Och så ser vi här då har all kod exekverats här. Rad 9 har blivit anropat då, Milkar Index, och så har det körts då rad 4, och det har körts rad 6, och sen så ser vi här nere vad Milkar Index är för värde, va? Den har ju värdet 5, och det är ju fel. Vilken tur att vi kör en debug, så vi kunde se att det inte är 2 som det skulle vara, va? För jag har glömt någonting här. Jag har glömt att dividera det där med 2. Glömt att lägga till math, ja, vad det nu skulle stå där innan, floor var det, va? Så att vi skulle få dit en 2 där. Istället för 2,5. Så det saknas ju lite saker. Men med hjälp, när jag körde debuggen här nu, så får jag med en gång kvitto på vad de lokala variablerna har för värde. Så det är ganska mycket hjälp, eller väldigt mycket hjälp, när vi sitter och utvecklar. Man får en förståelse för hur koden exekveras. Så vi skulle ta och dela den där med 2, va? Då kan vi köra det här på nytt igen. Då ser vi här nere i variables där att det står 2,5, va? Inte ni som har varit korkade nog att sätta er längst bak. Ni ser inte att det står 2,5, ni får tro på att det står 2,5. Men det ska ju inte stå 2,5, utan det ska ju stå 2, va? Så då ska vi försöka fixa till det. Och då skulle du använda math. Fasen, vi sitter i ryggmärgen, jag förstår inte varför.
math floor och så skickar vi med argumentet här. Jag behöver alltså inte skriva en variabel här, utan jag kan skriva ett uttryck som innehåller de olika aritmetiska operatorerna som till exempel delat med i det här fallet. Va? Då ska vi se. Då provkör vi det här på nytt igen. Och då står det ju två där. Kanonbra. Då har vi kommit så långt, va? Och då vet vi att den koden som jag skrivit hittills är riktig. Och det är jätteviktigt det här. För jag menar, fortsätter jag skriva här kanske 5, 6, 7, 8, 10 rader kod till. Och sen så tittar man på, blir det rätt det här nu då? Nej, det blev inte rätt. Jaha, vad har det skitit sig nu då? Och då är man ju tvungen att gå igenom alla raderna. Såklart. Så är man lite osäker så gör man såna här saker som sätter brytpunkter. Det gjorde jag genom att klicka här ute i jämte sjuan, va? Då kan jag gå in och titta på vad de lokala variablerna har för något värde. Då stoppar jag debuggingen där. Så, då ska vi gå över och titta på vad det var nästa grej då. För då har vi ju fixat till längden. Har vi ju tagit reda på, va? Vad har vi gjort? Och vi har tagit på mitten också. Och då skulle vi hämta tecknet i mitten. Då kunde vi göra till exempel med caret. Så då gör jag väl det. Då ska jag ha en ny variabel här. Result för den. När benämner jag den. CarAt. Och sen ska man ju då ange 1 eller 2 eller 0 eller någonting sånt där. Men den där informationen har vi lagrat i middle index, va? Då plockar vi ut ett tecken ur den här strängen och får en ny sträng tillbaka med hjälp av CarAt. Eller CharAt, det beror på hur man väljer att uttala C-H-A-R. Men jag säger inte character utan säger character. Så därför säger jag car här. Ah. Return result. Så där. Ska vi se. Tar jag bort brytpunkten där så jag klickar på den röda punkten. Jag klickar här jämte 10 för nu vill jag ha brytpunkten på precis innan vi lämnar den här funktionen istället. Så ska vi se på vad result innehåller. För den, om jag har gjort det här riktigt nu så innehåller den just tecknet C och det gör den. Här nere har vi tecknet C eller strängen C. Så koden fungerar ju. Det är ju skitbra det här ju. Och fortsätter vi köra den här koden så borde det komma ut ur då C i... Var någonstans? Tog du vägen? Skitsamma. Vi kör det så här istället. För debug så kör vi ut där i fönstret med hjälp av run. Och då får vi ut ett C, va? Och det var precis det som vi resonerade oss fram till när vi kodade med papper och penna, va? Så det är bra att utgå från papper och penna. För jag menar, ska vi sitta och vid tangentbordet om vi knappt behärskar JavaScript och dessutom försöka lösa problemet. Då kommer ju merparten av den här gruppen som läser den här kursen att misslyckas totalt. Och merparten, det är killarna det. Vi kan inte göra två saker samtidigt. Vi kan inte lösa problemet och lära oss JavaScript samtidigt. Tjejerna fixar det där som galant, för de har läst igenom kurslitteraturen innan de närmar sig tangentbordet. Nu raljerar jag lite, men ungefär så är det. Så därför ska vi göra det enkelt för oss. Vi löser problemet och funderar igenom det. Hur ska jag gå tillväga här? I vilken ordning ska jag göra saker och ting? Vilka funktioner och metoder ska jag använda mig av? Hur ska jag bära mig åt? Och kan jag lösa en sak med papper och penna och göra det saker och ting i rätt ordning, då är det bara att instruera datorn och göra på samma sätt med hjälp av JavaScript. Men jag hoppar över det här steget som jag har skissat upp här nu då. Och sitter där. En tom funktion, då är det inte så lätt att lösa problemet, va? Så
Och papper och penna sitta och kladda och lösa problemet. Sen så kodar man in det då med JavaScript-syntax. Då brukar det gå lite bättre. Jag menar, det är nog svårt att lösa problem. Alltså, men ska vi soppa till ordentligt och skaffar vi oss ett tangentbord och ett IDE. Sen så är vi hemma. Definitivt. Men det är ju inte färdigt det här. Det här fungerar ju jättebra så länge som vi har ett udda antal tecken. Om vi har ett jämnt antal tecken så ska det ju komma ut CD, va? Det var ju det vi sa här. Då ska det komma ut CD. Om jag har nu skickat in strängen A, B, C, D, E, F, då ska vi få ut CD. Men exekverar vi den här koden som vi har nu då, då kommer det såklart fortfarande ut ett C från rad 13. Men vad är det för någonting som kommer ut när vi skickar in det som finns på rad 13 här och kör den koden? Ja, då kommer det ut ett D, och det är ju inte riktigt, va? Nu ska det komma ut C, D. Så vi måste ju förändra vår kod här. Och vad är det då för några skillnad på det här, de här två olika sätten då? Ja, det är de där två som vi ska ut, va? Hur lång är strängen då? Ja, det fortfarande är det här med längden som vi måste ha reda på. Och det är ju 1, 2, 3, 4, 5, 6, va? Och så ska vi ha ut mitten fortfarande. 6 genom 2, det är lika med 3. Och fortfarande har vi indexet 0, 1, 2, 3, 4, 5. Och sen så får vi jobba lite med index här, va? Fortfarande är det ju som så att vi behöver ha car at 2 plus car at 3. Då får vi ut C och D. Eftersom car at 2 returnerar ett C och car at 3 returnerar ett D. Så konkatenerar vi de här, för det är två strängar som vi slår samman. Så får vi ut CD, va? Så det är det som vi måste ta och göra här. Men jag ska bara göra det här under förutsättningen att vi har ett jämnt antal tecken i vår sträng. Så om det är udda så ska vi göra på det här sättet. Om det är udda ska vi göra så. Och om det är jämnt ska vi göra på det här viset. Så vi har ett val här. En selektion. En if-sats. Eller en if-else-sats kanske. Så middelindex, den är ju fortfarande så att det är ju längden på strängen delat med 2, va? Så om nu då text.length modulo 2 är udda då, med andra ord är skilt ifrån 0. Då ska vi bara plocka ut det där ju. Annars så ska vi göra någonting annat, va? Och så ska vi returnera det värdet. Så nu har jag infört lite förändringar här och då kan vi ta och köra det på nytt igen, och då blir det C och undefined. Och det är ju riktigt då, ja. Alltså C får vi ut om vi skickar in ett udda antal tecken, och har skickat in ett jämnt antal tecken så deklarerar vi result här, och då får den ju värdet undefined. Jag ger inte result något värde, utan och pricka rätt där, så. Utan jag bara returnerar result här längst ner och utan att den har tilldelats något, och då blir ju dess värde undefined. Så det här fungerar ju faktiskt så som det är tänkt. Nu måste jag bara skriva rätt kod här.
Jag vet inte om jag räknar rätt här i huvudet lite grann sådär, men då plockar jag i alla fall ut två stycken, va? Min index som jag skickar in 6 tecken, det kommer bli 3. Då vill jag ha ut index 2 och 3. Så medelindex som är 3 minus 1, det blir 2, va? Och sen så den andra operatorn här, alltså det värdet, det blir 3. Så ska vi se om vi får ut rätt här. C och CD kommer det ut. Det förväntade resultatet. Så nu kan vi väl anta att vi har gjort det här rätt då. Och det har vi väl. Då har vi en lösning på det här problemet. Nu ska jag omstrukturera den här koden, refactoring. Det betyder helt enkelt, okej, jag kommer att skriva om den här så att den blir bättre eventuellt. Mm. Jag är inte speciellt förtjust i den där konstruktionen, va? Utan det är väl mer latcho tycker jag att använda mig av substring. Så finns det något som heter substring och substr, och substr är den som jag kommer att använda mig av i det här fallet. Texten och sen så var det middle index och minus 1 och så 2 stycken tecken där. Så. Då behöver jag inte själv konkatenera strängarna, utan jag använder mig av en funktion som finns då knuten till typen string då, som heter substr. Och det finns en förskräcklig massa såna här olika metoder som är knutna till de olika typerna. Den kommer att göra exakt samma sak som jag provkör den här koden. Så får jag fortfarande samma resultat, va? Fungerar den här lilla omstruktureringen. Caret där och substring där, jag menar, jag vill använda mig av samma uttryck här så man inte behöver fundera så mycket. Då skickar man med ett tecken där istället bara. Och så får det väl stå kanske en ett så på det viset istället. Och så. Fortfarande C och CD som kommer ut fungera. Det var inte det jag skulle ta och göra. Och så här kan man ju hålla på och förfina saker och ting och undersöka hur kan jag skriva det på ett bättre sätt egentligen. Kan jag skriva det här med en rad, en one-liner? Kanske inte. Nej, vi ska inte driva det här in absurdum. Det jag är ute efter här i alla fall. Någon gång måste man ju sätta stopp, va? Det är lämpligt att göra det nu. Den här koden, den är rätt hyfsad enkel att förstå trots att jag inte har skrivit några kommentarer. Koden är i viss utsträckning självdokumenterande. Fantastiskt bra valda namn på de olika identifierarna som finns där. Alltså variabelnamn, parameternamn, namn på funktioner. Det är lite luft emellan här så det blir enkelt liksom att se de olika kodavsnitten, va, som finns inuti funktionen. Ja, jag skulle kunna skriva den här på väldigt många färre rader kod. Men koden blir inte bättre för det. Den blir inte snabbare. Det vi ska fokusera på här är att skriva kod som är lätt att skriva och lätt att förstå. Det är det viktigaste av allting. Inte skriva någonting som man tror är slukt. Utan bra koden ska vara lätt att läsa. Den där är tillräckligt bra tycker jag i alla fall. Men det som är intressant här i alla fall, det som jag vill poängtera, det är egentligen inte slutresultatet här utan vägen som vi kom dit, va? Hur vi resonerar runt omkring den här laborationsuppgiften. Motsvarande sätt måste ni ta och resonera på laborationsuppgifter och examinationsuppgifter såklart. Sätter inte vid tangentbordet och i webbstorm och försöker lösa problemen där.
Ni måste lösa det med papper och penna innan ni närmar er tangentbordet. Och sen så är det bra för att man inte försöker lösa alla problem på en och samma gång, utan vi delar upp det här som jag gjorde här. Okej, vi fokuserar på alternativ 1 där, så hur ska vi bära oss åt för att fixa till alternativ 1 när vi har ett udda antal tecken? Ja, då fick väl jag som så ta reda på längden och mitten och hämta tecknet i mitten. Färdigt. Sen när man har löst det, då kan man titta på nästa då. Hur vi bär oss åt då när vi ska ta och ha ett jämnt antal tecken i den här strängen. Okej, då är jag tvungen att hantera på lite annorlunda sätt eftersom det är två tecken som ska ut. Okej, då får man väl göra det då. Men man försöker inte lösa hela problemet på en och samma gång. Det är det som jag vill säga i alla fall. Frågor? Nej. Ja, bra. Tack för idag.